Jag spelar för laget, speciellt lite extra fjepe. Jag spelar för alla supporter som här stöttar oss varje match och jag spelar för familjen som alltid pushar mig och vill mitt bästa och supportar mig hela tiden. Jag tror att det kommer bli en fartfull match. Det är två bra offensiva lag som kommer skapa mycket lägen. Jag tror i slutändan att våran bredd som gör att vi kommer ta hem det och vi ses i Globen den 27.